Prat i kvadrat. Programledare Fredrik Belfrage. Hej och välkomna till Prat i kvadrat, som är en ursprungligen amerikansk programidé som bygger på en kombination av frågesport och gammalt hederligt luffarschack, där det gäller att få tre ringar eller tre kryss i rad, vågrätt, lodrätt eller diagonalt. Vi har ett tävlande här, men det är inte de som ska svara på frågorna, utan det ska vår speciella panel göra. Och sen ska våra tävlande avgöra om panelens svar är riktiga eller inte. Och här får ni då för första gången träffa panelen i detta väldeliga, mänskliga luffarschack. Bekanta ansikten rakt över, vågar vi lova. Som exempelvis Roland Jansson som sitter där, längst upp i hörnan. Hur har du det där uppe? Det är bara bra. Bara bra. Lite högt. Lite uppflugen. Ja. Författare, skådespelare och filmstjärna. Ja, de säger det. Göteborg säger Rolf Lynn. Ja, det sillar du på håret. Du är ganska bra på att dikta också. Har du någonting i krävan? Ja, en liten försökte jag mig på för att skriva. Jag tror den går så här. Kärleken skiftar med åren. Evigt tacksam för detta jag är. Ty det är dyrbara plåster till såren som orsakas av kärleksbesvär. Ett har jag dock funnit ut i 80-talets brusande älv. Det är en strålande seger jag vunnit, nämligen kärleken till mig själv. Och bläddrar vi vidare så hittar vi Gunilla Nyros, skådespelerska. Gunilla, jag stod och funderade på att du har ju varit på scen så mycket, på teater, film, tv och allt vad det nu är. Så att du måste ha sagt en massa kloka saker. Vilken är den bästa replik du som skådespelerska någonsin har sagt? Ja, alla bra repliker, de har ju förmåga att försvinna. Så att, men det är en som inte vill försvinna. Om den är bra eller dålig, det har jag ingen aning om. Men jag gjorde entré en gång för många år sedan. Var tvungen att göra entré i en vit, illasittande aftonklänning. Kände mig som en soppåse, var fläskig. Och var tvungen att påstå: här kommer jag, en dröm i vitt. Och så har vi Peter Flack från Närke, numera Stockholm. Vad kan du bidra med? Ja, vill du ha en limerick så kan jag ju faktiskt bidra med en sån. Jag har skrivit den precis nu alltså. Oh, vilken tillfällighet. Eftersom jag den här säsongen spelar på Intiman låter den så här. En revykomiker från Intiman. Han sade sig vara en he-man. Engagerades snart till Prat i kvadrat, men han var blott en stor fantasi-man. Och så är vi nere på andra raden och där sitter Karin Mannheimer med rötter i den skånska möllan. Ja, jag är invandrare. Jag har bott i Göteborg i många år nu, men skånskan sitter kanske kvar. Ja, jag försöker behålla den. Jag tycker man ska hålla på sitt hemspråk. Hörru, är det sant det där mellan dig och Lasse Holmqvist? Ja, inte det ena, bara det andra. Och sedan har vi då två friska gossar från friskvårdens brokiga värld. Där sitter Lars Gunnar Björklund och Bengt Bedrup. Ja, vi måste ha känt varandra under många år. Lars Gunnar, kan du berätta någonting som illustrerar personen Bengt Bedrup kanske? Finns inget att säga om honom. Inget alls? Ja, nej, men du vet att han är ju en sån här själens utvikningspojke som har vikt ut hos Holmqvist, och där sa han ju allting, så egentligen finns det ingen kvar. Men jag har faktiskt en historia om Bedrup som är helt sann, och det var på den tiden när han levde ett helt annat liv än det han gör nu, när han inte sprang så mycket, bara sprang efter tjejer. Då stack han ut på morgonen och skulle köpa tidning i Stockholm och var borta hela dagen och hela kvällen, och klockan 1:30 på natten ringde han från Mallorca och sa till sin kära hustru, du Margareta, nu har vi äntligen fått ner den där flygplansmotorn, min kompis och jag. Jag vill bara replikera naturligtvis och säga det där. Det måste ligga i släkten på något sätt, för att min farfar, han var konstglasblåsare i Surte.
Och han sa till sin hustru att jag måste in till Göteborg och söka jobb, för det var dåligt med jobb. Och han åkte till Göteborg. Han kom hem efter 42 år. Han försvann till Amerika. Det är alltså sant. Så det är ett släktdrag på något sätt. Va? Annars är det riktigt att Lars-Gunnar och jag håller på med det här med friskvården. Och vi tycker att det är kul att jobba ihop på det här sättet. Jag brukar säga Lars-Gunnar, så här blir man efter man har börjat en renovering av sig själv. Och Lars-Gunnar, så där är man före innan man har satt igång. Ja, sen har vi längst ner i vänstra hörnet Berzeliegatans Dick Cavett. Hagge Geigert, har några skarpa iakttagelser att redovisa? Ja, när det gäller skarpsinniga iakttagelser så tror jag att man ska vända sig till barnen. Barnen har ju i alla år varit de mest skarpsinniga. Och jag tänkte då bidra med tre citat här ur uppsatser som barn har skrivit, som jag tycker är väldigt skarpsinnigt. Första här. Folket i Hälsingland är riktiga filosofer. När det regnar och är mulet sätter de sig ner och tänker, då klarnar det. Sen tar vi nästa här. Det första som slog mig vid ankomsten var den imponerande svängdörren. Och slutligen. I Indien får folk av lägre kast arbeta och slita medan överkasten ligger på sängarna. Och så har vi också Maria Scherer. Det var länge sedan du var med i TV. Ja, det var det. Du skriver böcker mest? Jag har mest suttit ensam i min skrivkammare och skrivit böcker. Så därför är det hemskt roligt att vara ute bland gemenskap och bland människor igen. Och jag har ju dessutom Lars-Gunnar en våning upp här. Jag älskling! Vi har nämligen bestämt att ha ett knacksystem här. Så att, du borde nästan ha hockeyhjälm på dig. Ja, det, jag tänkte i alla fall att ta kraften uppifrån idag. Och i den nionde och sista rutan, där hittar vi Lena Dahlman som har varit med i många, många, många bra! År. Lena, det är lite fult att fråga om damers ålder, men i ditt fall får jag nästan göra det, va? Ja, du vill alltså veta hur gammal jag är? Ja. Ett ögonblick så ska jag titta efter. Jag är 93 år. Egentligen så är jag 96. Men jag brukar ljuga för killarna och säga att jag är 93. Det är vansinnigt svårt att få kontakt när man är så här gammal. Man blir inte insläppt på dansrestauranterna här i Göteborg. Så jag beslutade mig för att göra en ansiktslyftning. Först satte de in ett par nya ögon här och där. Och då fick jag se vad jävlig jag såg ut. Det var inte roligt. Sen gjorde de själva lyftningen. De skar här. Och så skar de där. Och sen tog de ett stadigt tag i nacken och drog och drog och drog. Och då fick jag det här ansiktet. Lena! Lena, jag kan lova dig att med den där urringningen så kommer du bli inkastad på restaurangerna i Göteborg. Den här urringningen? Jag förstår!